Nu är det färdigspelat, Hector. Du får inte spela mer idag. Lägger vi den här uppe. Det är för högt. Jag har en idé. Varsan! Ja, vad är det? Jag såg en mus i skåpet. En mus? Ja, kom! I vilket skåp då? Det är skåpet. Jaha. Är du helt säker på det? Ja. Ja, då får vi ta ut allt här då. Jag ser ingen mus här. Jag lovar. Fortsätt leta. Du är med där. Jag går här och sätter mig i soffan. Lycka till, farsan. Ja, gör det.